när jag var gick i Onslunda i division 6 så fanns det liksom inte på kartan att jag skulle bli elittränare, utan det var ju att jag skulle vara idrottslärare och sen skulle jag kanske ha något division 3-lag på fritid, och det var min värld då, och sen rullade det på. Idag är en allsvenskans mest meriterade tränare. 17 säsonger, 9 medaljer och 3 SM-guld. Vad är egentligen hemligheten bakom Tom Prahls framgångar? Nej, det finns ingen hemlighet. Men jag har försökt att följa med i fotbollens utveckling. Jag har alltid varit väl förberedd, både till träning och match. Jag har försökt att göra, spela en fotboll och träna så att spelarna vet vad de ska göra på planen. Ganska envis för mig. Jag tycker inte själv jag är envis. Jag tycker själv jag är alldeles för snäll och mesig. Men andra tycker nog att jag är rätt så envis ibland. Och det har nog också bidragit att jag har haft tålamod och inte hoppat på dumma trender. Utan jag har liksom plockat saker och ting efterhand, pö om pö. Vad är det som motiverar dig som tränare idag, Tom? Ja, men det är ju en livsstil som jag har haft nu i många år. Och det är klart, någon gång har man funderat då om man ska sluta med det här, men samtidigt så har jag inget annat bättre som jag vet egentligen, och jag har en vardag där du inte har något innehåll. Sen fortfarande tycker jag det är roligt att träna fotboll. Det är fortfarande bland det bästa i livet är faktiskt att ha genomfört en riktigt bra träning, och såklart om man vinner fotbollsmatcher. Det är ändå det som är triggern för mig, och så länge den lusten finns där så ska jag köra på. Bortsett från 17 säsonger i Allsvenskan har Tom Prahl hunnit med en sejour utomlands. Inför säsongen 2006 skrev han på för norska Viking Stavanger. Tiden i Norge blev dock inte riktigt vad han hade väntat sig. Med 7 omgångar kvar av säsongen låg hans lag sist i tabellen och Prahl fick sparken. Den misslyckade tiden i Norge är något som kan ha kostat honom övriga jobb utomlands. Det tror jag nog, för att hade jag lyckats i Norge så hade jag såklart kunnat haft fortsätta och kört på där i. Då hade det varit en marknad som hade fungerat, och då hade kanske det även, om jag hade lyckats riktigt bra, så hade säkerligen Danmark också kunnat vara aktuellt. Det är väldigt svårt för svenska tränare att komma utanför Norden, det ser vi. Det är Starova i Grekland och hemma igen. Det är Backe egentligen, och Backe och Svennis som är utomlands och som fungerar under längre perioder utomlands. Övriga håller sig i Skandinavien. Tyvärr, för att svenska tränare är duktiga, och man, de klubbar som väljer svenska tränare får väldigt mycket för pengar, skulle jag säga. Men... Har du någon förebild som tränare? Ja, jag har som coach, eller som instruktör, så har jag Roy Hodgson, som jag såg i Malmö när han var där, och som sen jag har följt genom åren, och som jag kom efter Roy när jag kom till Viking i Norge, som jag har varit och hälsat på också och tittat på hans träning. Hans tydlighet och man kan säga till och med enkelhet, men hans jäkla konsekvens är imponerande. Han får ut väldigt mycket av sina lag. Kanske han får inte ut så himla mycket av när han får riktigt, riktigt bra spelare som i Liverpool. Men när han får lite mindre lag så gör han otroligt resultat. Vad är det som gör att du trivs bra i Trelleborg? Jag trivs bra överallt, men jag har ju varit där. Jag kom ju upp, jag fick ju chansen i Trelleborg. Som elittränare. Vi gick upp i Allsvenskan och vi var med om hela den här jätteroliga turen som vi hade. Vi gick upp i Allsvenskan och vi tog medalj de första åren och ut i Europa och alla dem. Och det är klart det har ju färgat en. Så att hela tankebanan har ju varit att Trelleborg är en klubb som jag trivs i. Och sen är det här att du får påverka väldigt mycket i en mindre klubb som Trelleborg än i en större klubb där det finns fler kockar. Ibland så kan det vara så att få kockar kan göra rätt så bra grejer tillsammans. Skulle du kunna tänka dig att stanna här till karriären tar slut? Ja, det är väl så jag tänker. Det är nog så jag tänker att... Och det vet jag inte när det tar slut. Den kan ta slut i nästa månad och till nästa år, det vet man inte. Men jag har inga planer på att göra någonting annat. Tack för dig!